crew, vi sitter för landning. Mina damer och herrar, välkomna till Skellefteå. Vi ber dig för att bli sittande med säkerhetsbältet fastspänt och hålla mycket och när det går fler från allt bagage. Till det som flygplan avståndet också mål med säkerhetsbältet avsläggt. Vi ber oss sitta nära fram till landsättningen faller ut och så delar vi med alla personer och tillhörigheter. Och vi vill också få en rökning i huvudet tills ni har kommit ut ur terminalbiten. Jättemän beställning, tack sekretariatflyg med Norwegian. Vi hoppas snabbt en behaglig flygning av oss och vi hoppas på snart återseende. Ladies and gentlemen, welcome to Skellefteå. This main seat, keep your seat on fasten. Leave the noise free from all luggage until the gas complete stop. And fast seatbelts and has been switched off. You have to be careful when you put on the luggage. And please don't forget to personal belongings on board. Although the smoking is prohibited until the chairman opens. And as a member of a large group provided to vote, you get cash bonus every time you fly. Sign up now, start down the way to discounts and free flight. For more information,
us at norwegianreport.com. Captain Annika, thank you for flying with Norwegian. You hope you have a pleasant flight and looking forward to seeing you on board again soon.